God morgon! Välkomna till en ny vlogg. Nu blinkar batteriet, helvete! Vi försöker igen, nytt batteri. God morgon! Välkomna till en ny vlogg. Alltså ni förstår inte. Jag har haft en helvetes vecka. Alltså fruktansvärd vecka. Alltså jag var nära på att stryka med. Jag funderade på så här sätt. Lite halvt seriöst. Lite halvt oseriöst. På så här, hur kan jag hamna på sjukhus bara så att jag liksom kan få typ 2 nätter i fred. Alltså det har varit på den nivån. För det första så har ju Sasha, han är ju 7,5 månad. Ja, ganska så exakt. Så han närmar sig 8 månader. Och vid 8 månader ungefär så kliver de in i det här 8 months sleep progression. Som är, alltså mellan typ så här 8 och 10 månader tycker jag är en fruktansvärd period. Så han har ju sovit jättedåligt sen vi kom hem från Spanien. Han har otroligt mycket att säga där bak. Och då menar jag verkligen jättedåligt. Alltså uppvak typ var 20:e minut för att snutta, för att gnälla, för att hålla på och böka i sängen. Var vaken mitt i natten typ en timme. Och bara så här vart riktigt jobbig. Så tänk då att jag var redan på bristningsgränsen. Då åker vi på, jag åker först på förkylning, alltså typ influensa. Mjölkstockning, alltså ja, men det var inte nog där. Utan först blir Sasha magsjuk. Sen blir Alex magsjuk. Sen blir jag magsjuk. Och nu har det gått flera dagar och de stora barnen verkar ha klarat sig. Alltså det har gått 5 dagar. Och de har fortfarande inte åkt på det. Alltså 5 dagar tills att jag som är den sista som hade haft det. Och de har fortfarande inte fått det. Snälla Sasha, jag försöker prata här. Vad vill du? Okej, du vill inte vara i den där i alla fall. Ja, jag ska ta upp dig. Så. Det där kanske var jättejobbigt att lyssna på. Jag vet inte hur mycket ni hörde eftersom att han lät så mycket det var. Men snälla, vad vill du? Här, leksak. Så. Nej men så det var har varit en fruktansvärd vecka. Alltså tänk er liksom ingen sömn, absolut ingen sömn på liksom 2 veckor. Och så bakar man på först att vara sjuk, sen mjölkstockning liksom med ont i bröstet och liksom feberfrossa och allt vad det är. Medan jag har mjölkstockning så börjar han kräkas. Oj, vad är det där? Och kräks liksom en hel natt. Ja, Sasha. Och sen så åker Alex på magsjuka så att jag får råda allt med barnen. Och jag mår fortfarande liksom inte bra på grund av mjölkstockningen och allting. Och sen så blir jag magsjuk. Ja, men nu har vi mått bra i några dagar. Och det är ny vecka. Solen skiner och jag börjar få tillbaka lite livsglädje känner jag. Alltså ärligt talat, den här veckan var riktigt tuff. Jag mådde fan inte bra. Alltså varken fysiskt eller psykiskt. Och det blir verkligen så när man sover dåligt också. Kom. När man sover dåligt också. Man blir ju så otroligt. Han har mycket att säga idag. Okej, vad vill du säga? Du vill ha uppmärksamhet, märker jag. Vad vill du då, älskling? Okej. Ska vi köra en liten 7,5 månaders update med lille man? Sasha är ju nu 7,5 månad. Han blir 8 månader nu den 14:e. Och det har ju hänt en hel del. Nu han kryper ju helt nu liksom uppe på knäna hela tiden. Och han ställer sig upp. Okej. Så. Nej, du var inte hungrig. Nej. Det här är också en grej han gör just nu. Han har lite svårt att amma om vi inte ligger ner och det liksom inte finns några distractions. Och han har börjat ställa sig upp mot möbler
Så vi tog ju bort vårt fina, farliga, vassa marmorbord som ni ser märket efter bordet på mattan. För han ville ju bara krypa fram till det och ställa sig mot det. Så det tog vi bort. En boxningshandske fick vi. Vill du prova? Prova själv. Ja, så han har ju börjat ställa sig upp nu. Ställer sig upp hela tiden liksom mot allting. Och ja, det dröjer nog inte länge innan han tar sina första steg, tror jag. Så jag har ju sagt det innan att han följer verkligen Nicolas Nicolas utveckling i den här åldern. Och Nicola ställde sig också upp när han var 7 månader och han tog sina första steg när han blev 9 månader. Så vi får se, kanske händer i Thailand. För vi åker faktiskt till Thailand nästa vecka och är borta en hel månad. Alltså hur nice. Så det kommer ju säkert hända en hel del där borta. Danilo fyller 3 när vi är borta. Och så får vi se vad som händer med den här lilla killen där. Förutom det är många som frågar också så här, hur äter Sasha? Han äter, just nu så äter han en lunch. Vilket är då mat, obviously, vid typ så här 12-tiden. Det kan vara allt ifrån att jag gör något så här omelett till han med lite avokado på sidan, eller jag gör bananpannkakor, eller bara steker ett ägg om jag är lat och lite något grönt på sidan om. Ibland så ger jag även någon så här barnmatsburk, speciellt om vi är typ iväg så är det lite lättare att ge honom bara typ en sån matklämmis. Men jag försöker ändå att han sitter och äter själv liksom, och plockar med händerna själv. För jag tycker att det underlättar så mycket senare om de kan äta själva. Och sen så äter han även en portion gröt, vilket han får på kvällen, för att jag tycker att det håller honom mätt lite längre på kvällen. Så han äter 2 mål mat. Så där är vi nu med maten. Han äter liksom lunch och så äter han gröt. Fint att man ser mitt legostativ här. Och tanken är väl nu när han blir 8 månader att lägga till ett till mål. Han ammar ju emellan det, så han ammar ju mellan de måltiderna och innan och efter och hela natten. Så han får ju fortfarande extremt mycket bröstmjölk. Det är liksom fortfarande den största delen av hans kost. Och så lunch och gröt då. Så två mål mat. Och nu när han blir 8 månader så kommer jag även lägga till så att han får frukost. Och då kanske jag ändrar så att gröten blir på morgonen istället. Och så får han lunch och middag. Eller om gröten fortfarande är på kvällen och så får han någon slags frukost och sen lunch. Vi får se helt enkelt. Det blir ju Thailand och jag vet liksom inte riktigt hur vi ska göra där då. Jag kommer dels inte kunna ta med så mycket, alltså om jag vill ha med barnmat. Sen så kan man säkert köpa en del där. Jag vet liksom inte riktigt hur utbudet ser ut. Men tanken är väl, vi hyr ju ett hus, så tanken är väl att jag ska kunna göra liksom lite ägg och kanske lite fisk och sånt till honom i huset. Och sen om vi är iväg så får vi se. Vi har tagit hans vaccin mot mässling. Man får ju inte det förrän de är 18 månader på BVC. Men man kan ta det från 6 månader om man ska resa någonstans där det finns liksom risk för det. Så han har tagit mässlingvaccin. Men han har inte fått hepatit A-vaccin, vilket jag blir lite irriterad över. Hon på vaccinmottagningen tyckte inte att vi skulle vaccinera honom mot det, för att de inte rekommenderar det om de är under 1 år. Men jag vet att vi har tagit det vaccinet på både Nicola och Danilo när de var under 1 år. De var dock lite äldre än vad han är nu, de var typ 9 månader, 10 månader. Men hon tyckte inte att det behövdes eftersom att jag fortfarande ammar och så. Men han ska ju äta mat där också. Så därför blev det liksom lite, jag vet inte, jag borde ha stått på mig lite mer och bett om det. För jag vet att Klara och Ivy som är i Thailand just nu, dit vi ska, Ivy fick det vaccinet, så hon är liksom vaccinerad mot hepatit A. Så jag hade önskat att han hade blivit det, så att vi inte behövde vara så oroliga över mat och så. Men vi får väl helt enkelt vara lite extra försiktiga med just mat och vatten under resan för Sasha. Sen så
läste jag att hepatit A liksom inte är så farligt för småbarn. Men ja, jag vill ju helst inte att han åker på det. Så vi får helt enkelt vara försiktiga, speciellt med typ så här frukt och grönsaker som att skölja i kranvatten och se till att maten han får är upphettad och bla bla bla. Det löser sig. Och nu kanske ni undrar, men varför går ni inte bara ta vaccinet då? Jo, för att efter att när man har tagit mässlingvaccinet så får man inte ta några andra vaccin förrän 4 veckor efter. Och när vi åker så har det bara gått 3 veckor sedan han tog mässlingvaccinet. Så vi hinner helt enkelt inte ta det här jävla hepatit A-vaccinet. Så han får klara sig utan det. Men skitsamma. Så där är han just nu i sin utveckling i alla fall med vad han gör och kost, eller så här, vad han äter. Och vad gäller sömnen så sover han ibland 3 naps fortfarande och ibland 2 naps. Det beror på liksom hur lång första nappen blir eller andra nappen. Om vi måste trycka in en tredje napp eller inte. För ibland så sover han bara 30 minuter. Alltså alla mina barn har ju varit såna korta vilare. De har varit sådana som tar korta vilostunder. Typ 30 minuter. Men ibland så sover han lite längre. Då blir det bara 2 naps. Och han går och lägger sig ungefär vid 19:30. Ibland 8. Det beror också på hur napsen har varit under dagen. Och sover ungefär 11-12 timmar. Med en massa jävla uppvak. Men så ser det ut. Så där är han just nu. Eller hur älskling? Och så gillar han ju att hänga med på det mesta. Han följer efter mig vart jag än går och vill liksom se vad jag gör. Och när Nicola och Danilo är hemma så följer han ju efter dem och vill gärna vara med liksom. Och det är så kul att han börjar bli en liten person. Han är liksom inte bara en liten baby som inte gör någonting längre, utan han har en vilja. Man ser liksom vad han blir glad över, och han blir jätteglad över sina storebrorsor när de kommer hem från förskolan och sådär. Ja, nej, men det är väldigt kul att se. Det ska bli kul att se också hur han utvecklas under tiden vi är i Thailand. Går det bra älskling? Ja, är du snorig igen nu? Ska vi torka näsan? Okej, nu ska jag visa er. Så här gör han. Det här är anledningen till varför vi bytte bordet. Hej! Fokusera nu så du inte trillar. Och kämpar då. Så bara ser man de lilla fötterna, då kämpar. Oj! Bravo älskling! Vad duktig du är. Han vet ju dock inte hur han ska ta sig ner härifrån. Så då får man hjälpa honom. Oj! Vilken stor kille! Det är ju faktiskt helt sjukt vad fort det har gått den här gången. Alltså absolut snabbaste gången av alla 3. Ja, det är ingen liten bebis längre, utan börjar bli ett barn. Men det är kul. Eller hur älskling? Hej! Ja, i alla fall nu är det dags att jobba lite. Jag har lite samarbeten jag ska filma. Hela den här veckan kommer gå till att göra färdigt och förbereda så mycket jag bara kan. Så att jag kan vara ledig mycket i Thailand. Så jag måste förbereda lite, filma lite samarbeten, fixa lite utkast och så vidare. Så idag är det full rulle här hemma. Får se hur det går med den här som bara skriker i bakgrunden. Du får vara tyst när jag filmar sen, eller hur? Eller hur Pashi? Hallå? Hej! Wow, vilken snygg kille. Är du en snygg kille eller? Ja, nu ska jag sätta igång. Så, här ser ni min lilla jobbstation idag. Hallå, hallå. Jag håller på och filmar ett samarbete med Max Factor. Och de ville ha liksom en kvällslook för det här. Så jag har satt på mig en liten läderklänning. En kavaj. Och ja, det är därför jag är så fixad idag. Så här ser jag inte, absolut inte ut annars. Så jag ska filma färdigt det nu. Och sen så har jag ett annat samarbete. Jag ska filma egentligen 2 andra samarbeten. Men jag tror tyvärr inte att jag kommer hinna. För Sasha vill inte samarbeta med mig idag. Men han sover nu, så jag rappar på medan han sover. Och försöker göra färdigt så mycket som möjligt. Så får vi se hur mycket jag hinner med. Så här sitter jag och filmar.
med lite reflexskärm för att försöka få in lite ljus eftersom att solen knappt vill gå upp över hustaken idag. Jag hittade inte mitt stativ så jag fick ta barnens vattenflaska och barnens lådor som de har små lego i. Men ja, då ska jag fortsätta här. Så hörs vi snart helt enkelt. Alltså det är bara gnäll idag. Jag tror verkligen att det är tänderna som sagt. Nu ska vi lägga lite frysta ärtor i en sån här smakmapp. Som han kan lägga liksom på. Ja, ska vi göra det igen? Det hjälpte lite tidigare idag så jag hoppas att det kommer funka nu också. Ja, vänta lite. Alltså han kommer. Han vill att man bär upp honom så han kryper fram till fötterna och så stångar han en. Det betyder liksom ta upp mig. Ja, här kommer det. Ska vi prova det här till tänderna, älskling? Hoppas att det funkar. Kom hjärtat, här. Här, så kan du sitta och bita på den. Den är jättekall och skön. Till tänderna, eller tandköttet. Och inga tänder än. Var det nice? Krokodilen var bättre, eller? Prova den. Alltså han bara gnäller och gnäller och gnäller. Tycker synd om honom, stackarn, om han har ont. Tycker synd om mig också. Det är bättre. Om du släpper krokodilen så kan du ju hålla nappen själv, älskling. Ja, jag hann i alla fall filma färdigt 2 av 3 samarbeten. För jag är 3:e imorgon när han vilar. Ja, vi köper. Hej älskling. Jag tycker synd om dig. Alltså det är så söt. Det är så söt. Det ser ut som en liten apunge. Ja. Yeah. Helt snorig också, stackarn. Håll den. Så ja. Ja. Får jag käka min lunch nu? Jag käkar lite rester. Alltså det ser ju inte så supergott ut. Men det är lite köttfärsbiffar och sånt från igår. Med brunsås från en annan middag. Lite tzatziki och lite bränd potatis. Smakar faktiskt mycket godare än vad det ser ut. Alex gör en jättegod brunsås. Passar till allt typ. Så, nu har vi faktiskt gått ut. Sasha ska sova sin sista nap i vagnen. Det blev 3 naps idag. Och vi har faktiskt hjälp med hämtning idag. Vi har det ju ungefär kanske 3 gånger i månaden. Inte så jättemycket, men ibland. Och det uppskattas verkligen. Och Alex, han mår inget bra. Han är så trött att han vill dö. Så han kommer inte bidra till så mycket här. Men ja, vi tänkte gå en liten promenad, käka middag någonstans. Ja. Ja. Och sen så hem till barnen och natta dem. Så ja, vi får se vart vi hamnar helt enkelt. Det är så himla kallt. Alltså jag längtar så mycket till Thailand nu. Det är det enda jag tänker på. Thailand. Snackade med Klara idag. De är ju där vi ska vara. Så vi bor i samma så här villakomplex liksom. Jag bara, men visa allt, berätta allt. Finns det här? Vart gör man det här? Så jag är verkligen förberedd. Jag vet typ hur allting ser ut. Och vart man kan hitta blöjor och allt möjligt. Så det är faktiskt väldigt bra att hon har varit där och rekat. Vadå? Har de allt sånt eller? De har allt. Allt finns. Det finns thaiboxning, 5 minuters promenad från vårt hus. Det finns massa massageställen, det är det bästa med Thailand. Massa billiga restauranger. Det finns där man kan lämna in sin tvätt. Ni fattar. Så ja, det ska bli nice. Vad tycker du om min fina halsduk förresten? Jag fick den i julklapp av min Max Factor-familj. Så himla fin tycker jag. Mina initialer är inbroderade. Ja, men jag gillar faktiskt färgen. Känns lite vårig och härlig. Allt annat än vädret just nu.
Okej, nu har vi käkat lite middag som ni såg. Faktiskt väldigt gott. Jag åt en butter tikka masala med kyckling. Jag tar alltid det när jag käkar indiskt. Och garlic naanbröd. Visst var det gott? Ja, det var faktiskt jävligt gott. Men nu började Sasha låta väldigt mycket. Han liksom sjunger där hela tiden. Och vi måste hem och matta de andra barnen. Så vi är på väg hem nu. Just det, du kommer behöva hjälpa mig med en sak ikväll också. Okay. Du måste hjälpa mig att filma en sak till min AK-kampanj. Okay. Alex hatar när jag ber honom. Du tycker det är så kul, älskling? Ja, det är fantastiskt. Fantastiskt roligt. Ja, men jag känner så här, vi avslutar vloggen så ses vi nästa gång. Vi får se om det blir någon mer vlogg innan Thailand. Annars så hörs vi i Thailand. Hej då!